Montler på väg mot plankan. Trycker iväg hoppet där? Ja, det kan faktiskt vara upp mot medaljposition. Det är på gränsen. Vad blir resultatet? Oj, silver! Va? 8.38. Ja, det är nytt svenskt rekord. Herregud! Oj, vad fint. Ja, men det är jättestarkt gjort att göra det i sista. Så tänkte jag direkt bara så här när inför hoppet att det får inte bli som alltid annars. Än precis utanför pall eller någonting ska hända. Så det var lite nervöst. Men alltså, när man landar och ser resultatet och tittar upp att det är 38, då det är helt otroligt.